inte mycket som kan ta eld här sen heller. Det är taket typ. Taket är final. Nu är det bara rum sen igen. Det är inte mycket. Nej. Säger jag. Ja, ska vi vara nöjda sen idag? Mm. Ja. Det är utåt. Du får ta under. Är det någon speciell formlist det här? Nej, jag har ju gjort nu. Jag har ritat av den från Youtube. Okej, det är sen har bergs förresten. Ja, och det här är ju bara upp till speglar från historieskiva. Mm. Och för det blir lite coolare med sådär då. Då har du ju till likadant fast den spelaren i botten då. Ja. Det blir ju till ganska superare, så blir det till speglar på plintan. Så blir den här ramen runt samma list runt. Så det är ganska bra när det här blir klart. Mm, ja. Det är lite fränt. Har du tag? Nej, vi ska se dem. Ja. Japp. Har du tag där? Ja. Dröv över. Ja. Går bra. Mm. Ryggen hel. Vänta. Vänta. Nu släpper jag lite här nere. Han sitter fast. Han sitter på den här. Jaha. Det är inte fri eller? Mm. Orkar du lyfta den lite själv eller? Ja, då. Jaha. Så, nu. Ja, just det. Jag ska ner mot nu, då är det rätt. Så. Där. Och där någonstans. Perfekt. Den här ska vi in på gissen emellan. Ser. Det är bara att skotta i en då. Fan, man kan skotta kanske. Det ligger en sten här. Vänta. Vänta, vi har en sten här. Mm. Jag har tänkt att man kastar in skottkärran i tom på den och går runt den. Sparka hit han lite. Hur har han? Jag tänker på det. Ja, jag har gjort så. Det där bås jag mätte. Ja, okej. Okay. Härifrån får vi se. 9 ungefär. Jag har kvar. Det går efter. Jag går efter. Vänta.